sprungen. Satt och vädjade mot den spanske domaren och ville ha haft en frispark. Det blir en svensk hörna. Vi är i slutminut. Albeck är framme hos den spanske domaren nu. Fyra hörnor för Sverige i den första halvleken. Ska vi hinna med en målchans till. Mellberg. Ja, bra passning. Albeck. Ja. 1-0 Sverige. Det kan bara vara sekunder kvar utav den första halvleken. En Mellbergs passning letar sig fram till Albeck som vänder och med vänstern gör 1-0 för Sverige. Psykologiskt viktigt. Väldigt bra anfallare. Spelar in den in i straffområdet efter backen. Jag tycker Sverige ska ha en stor, stor applåd här för de sista 30 minuterna. Det var kanske lite tveksamt i början. Vi ser här på det här målet här igen då. Ja, de sista 20. Är det. De sista 20. Efter stolpskottet. Ja, jag tyckte man såg tendenser redan innan där i och för sig. Vi har spelat väldigt bra. Vi har gått i djupled utan boll och vi har varit väldigt löpvilliga. Det gäller fortfarande att vara väldigt vaksamma givetvis när de här kopplar om på en anpassning försvar. Men vi har gjort en mycket, mycket bra första halvlek. Det är alltså den svenska domaren José María Carciara. Närmast patenterande uppspelet ifrån Magnus Svensson. Det var inte till Lusic utan till Ljungberg. Här kommer Lusic. Magnus Svensson på nytt. Bra boll, Albeck! 2-0! Vilken passning! Och vilken målskytt! Han heter Marcus Albeck! Och det här var alltså ett sådär riktigt anfall som vi såg ganska tidigt i första halvlek. Ut på den här ytan på vänsterkanten där Karan har varit ett stort orosmöt för Slovakien. Han har aldrig hittat rätt i matchen här. Ljungberg tog den löpningen, släppte tillbaka den och sedan kommer den här passningen härligt in i straffområdet. Vi kommer med fart. Bollen går djupled in bakom deras backlinje och så ett stabilt och säkert avslut på Albeck. Ett helt perfekt fotbollsanfall. Marcus Albeck har gjort dem. Fyra senaste VM-kvalmålen för det svenska landslaget. Två mot Moldavien, två här hittills på söndag. Det ser vi redan löpningen han gör. Bredsida. Lätt volleyträff, decimetern över marken. Jag kan också säga just Varga som kom sent in i den situationen.